mitt hår är lite överallt. Hej på allesammans och välkomna till dagens video. Idag så är det den 6 augusti. Det går in så det inte blåser. Jag är på landet, jag åkte ut hit igår, du vet den här ön som vi har köpt. Det har jag vloggat flera gånger förut. Och den här kameran pajade sist. Nu är jag äntligen gått tillbaka från lagringen. Så hoppas inte den här pajade den här helgen. Vi ska också supa den här helgen. Så att håll tummarna snälla, peppa peppa tar i trä. Den här helgen så ska vi fira min födelsedag. Den var ju för typ 2 veckor sedan. Men nu jävla ska vi hänga här. Vi är 10 stycken som ska bara supa, hänga, umgås och ha skitkul hela helgen och bara fira min födelsedag. Klockan är typ 12:30 och de ska egentligen komma klockan 3. Men folk jobbar och folk, alltså det kommer folk från Kalmar, Eskilstuna, Bålsta, Uppsala, Kristinehamn, alltså folk kommer från worldwide. Jag tror de flesta kommer runt 5, men jag har i alla fall lite tid på. Jag tror någon kommer vid 3, jag vet faktiskt inte. Men tills vidare så ska jag bara fixa här. Jag åkte ut hit igår faktiskt, var och handlade mat och åkte hit. Pappa sov hemma med mig i natt, men nu har jag blivit kört tillbaka honom till fastlandet så han åkt hem. Och jag håller bara på grund och fixa. Så det får jag med på lite grann fix. Och sen på allt annat kul som händer. Alltså jag är så jävla taggad, jag har planerat så mycket roliga saker. Att styra fest! Och att fixa och att det är min födelsedag, det är det bästa jag vet, så att jag lever life. Nu har jag köpt en lite såhär barnpool, för det är ju lite begränsat om, alltså, om 10 pers ska ha massa grejer i kylen, kommer inte plats. Jag köpte en barnpool här som jag har fyllt med vatten och blåst upp. Jag ska lite med vatten så man kan ha lite, alltså det är ingen kyl, men bara alltså lite grann i alla fall liksom. Det är också kul för det är bara 2 av dem som kommer som har varit här innan, de andra inte gjort det. Ska bli så kul att se vad de tycker, alltså jag är så taggad. Klockan är 15:55. Ellen som åker från Kalmar är här om typ en kvart 20 minuter. Så ska jag hämta henne alldeles strax med båten. Medan alla andra har jobbat eller gjort någonting, så de är inte än förstås 6. Så att det dröjer, men alltså allting är typ klart. Så här blev det här inne. Alltså jag är verkligen så nöjd. Det blev superfint. Vi ska tycka det som ett barnkalas, men jag tycker att jag älskar att det är så färgmatchat och liksom ja, bara super. Det här tog jag bara en dubbla fin tejp, eller jag vet kan se typ stor i taket. Superfint. Det är det här vi kommer hänga mest på kväll. Alltså vi kommer bara ut och hänga och sen när man går in så går man in hit liksom. Så brukar vi alltid annars. Ny matta också för att uppmärksamma. Här är väl lite såna här floaty man ska bara dricka i. Så de ska ut i vattnet sen. Här har vi lite, ja, lite saker. Vi kommer köra influencer, kameran på influencern eller sånt där. Så här har vi en bild på influencern. Och sen är det väldigt dags att klippa ut de här små kamerorna. Och så får de fästa den så nära som möjligt. Sen så har vi även lite tips från alla av mig. Vilket stjärntecken är Michelle egentligen? Jag gillar ju att jag är olika stjärntecken. När Phil Buren har 10 år på YouTube och sen är det min fina thumbnail att jag gråter över böten. Det här är ju en luring för att jag har haft YouTube i 10 år i år. Men den här kanalen fyller bara 9 år den 7 oktober 2021. Så jag bara sagt att svaret är 2022. Sen har vi lite frågor som inte ska vara med på YouTube. Sen så fick jag i födelsedagspresent av mina föräldrar att de skulle baka bröd som morsan gjort. Och pappa har köpt massa kött, han har gjort egna korvar och han har marinerat och allting. Så allting ligger i kylen så ska vi grilla imorgon. Sen i den här lilla skålen så tar man en lapp när det är dags för någon lek. Och lapparna betyder olika saker. Så vita betyder att man inte behöver vara full alls. Gula då kan man gärna vara lite tipsig när man börjar köra leken. Och röda ska man vara full. Och då tar man liksom en lapp och sen ska vi köra den leken. Så här till exempel står det influencer på, kameran på influencer och tipsminad och sånt där. Men även massa andra lekar. En av lekarna är den här leken. Här ska man ta lite sips. Jag ska vara allting på engelska förutom svara slash väl, så det är perfekt. Här är lite mer partysaker. Så här är värsta spelbanan som tillhör det där. Här har jag förberett massa charaderlappar. Här är lite shotglas till den där leken. Ja. Massa lite bollar. Penna man kan skriva på glas med. Alltså det enda jag har kvar nu att göra tills alla kommer klockan 6, det är att lägga upp lite fin plockmat, så lite välkomstmat. Göra typ av välkomstdricka, själv lite melon liksom. Och sen ska jag blåsa upp den där jävla svanen. Alltså vi hade en pump som äter supparna som ligger där, men det hålet var typ för stort så jag har blåst upp, men jag har blåst upp så mycket ballonger och såna här saker och den lilla barnpoolen som jag har som kyl, ni vet. Så att jag har lite ont i käken, men jag ska gå och försöka blåsa lite mer i den då. Nu skrev Ellen att hon var i kohagen så jag åker och hämtar henne. I can see her! Och då kommer det fler än de i evenemanget. She's here! Woo! Maxi Michi kommer! Sådär, nu har jag inte vloggat på tag, men vi håller på. Gud, jag har blivit väldigt skakig. Nu åker jag här och hämtar upp folk för 50 gånger. Nu kommer ännu fler här. Bitchy, bitchy! Har ni hört den danska låten, eller? Men nu! Icke nu, men nu! Skål! Men inte nu, inte nu! Icke nu, men nu!
grön. Three sips if single. Räknas som om den är exklusiv. Oh, jävlar vad den flög. Två. Vilken är du då? Kamel. Du får bara grov den lite. Åh, briska ananas, såklart, vad annars. Lila är waterfall. Yes. Lutz börjar. Klarar jag inte, jag kan... Fina förårstjuren. Michelle har simmat iväg. Skål. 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 Jag vill ta med den här. Kom. Hallå? Så kom en man och han lyfte snitt på hatten. Gamla mannen låg och sa att han var smitt. Jag gillar inte päron. Päron split. Päron fitta. Nu drog ju laddet ifrån festen. Jag drog hem med 20 liter jäger då. Baka pizza, vi bakar öl. 2 meter lång pizza, nej jag skojar. 2 meter lång, väg upp mannen. Väg upp. En volley och alla är klara. Var det gott eller? Ja men vad bra, här kom en av 5 pizzor. Mums. Darth Vader. Får Darth Vader ta en shotgun? Skål för stenkär alltså, bästa kär. Va? Var du så snabb? Jag är stenkör ikväll. En nyckel upprakt i snoken, ladd och massa gussar. Jag vill inte ha mer. Det där är bars alltså. Det är riktiga bars. Det går upp i hjärtat, det är ingenting jag hittar på nu. Det är sin gamla Lambo, hej! Lambo, hej! Sopare hitta Lambo! Försvar att Lotta var på akuten i natt. Så att hon mår lite skit. Men hon är här ändå. Och vi är glada. Hörla, hur mår du? Nu ska vi köra Agges musikquiz. Jag är så fucking redo och vinner mot det här jävla laget. Jag blev lite nervös. Det är Michelle. Åh oh, jävlar. Jag är så taggad just nu. Jag är taggad mot Nordgren. Agge är spelledare. Ska man inte behöva stå så här som man inte ser från början? Så här. Så här. Som skiter. Är du redo? Ja, nu kör vi. Ja. Ooh, den här kan. Hey! Michi! Drink, drink, drink. I wanna do like Michael. I wanna kiss you like Prince. Fan, vart var det här? Där. Bra, Ellen! Vad heter den? Ja, det är fan Jackson 5. Och jag såg den här. Ja! Jag såg den här jäveln. Du. Oh. Kom igen, bara. You can do it. Oh! Det där var så jävla bra, alltså. Oh my god, så bra ju. Då kör vi knorren på influencer nu. 3. Snyggt. Wow, vilken jävla kille alltså. Jesus, kyrka, B. Han, barn. Gud, B. Jag, min dag. Hallå. Det är födelsedag! Vad är det där födelsedag? Pink, Italien!
Stopp! Det är Jockeborg! Han sa till mig dagens runk, ändå fast ni inte redan. Nu säger vi godnatt, klockan är fan. Klockan är så mycket, klockan är bara halv tre. Okej, men vi säger godnatt ändå. Tidig kväll, ikväll, men imorgon blir det fan dagsfylla. Jag vet inte vad som har hänt med alla, alltså alla bara är så jävla trötta. Men hallå, det där är jättefarligt. Vi ser på tomatsås, var det barbecuesås? Nej! Köttfärssås, ost på! Nej! Köttfärssås! Okej, god morgon! Vi är med 16.20, vi är igång nu och krökar till och med ett till bra! Och nu så ska vi ut och bada och basta! Vänta, jag som trodde att man skulle vara näck, eller? Hallå? Det är liksom naket. Jag bara, men gud, ofta men så att du hade en bikini under. Mitt hår är så äckligt, det regnar. Just det spöregnar ute, vi har planerat så mycket leka att köra utomhus. Och det regnar. Ebba och Maja åkte hem i morse, jag skjutsade hem med regnet. Så då blev mitt hår så här. Men vi ska bara lösa det här ändå. Vi har speed ring of fire och allting går bra. Men nu ska vi ut och basta lite. Okej, jag känner att den här vloggen bara blir jätteknäpp. För att min kamera typ mest ligger här i fönsterkarmen. Och jag bara tar upp den ibland. Men klockan är typ 6 nu, vi har plockat lunch, perfekt. Jag vet inte hur vi ska lösa det med liksom lunch, alltså middagen är ju också, ja. Köpt mycket mat, jag vet inte. Vi håller bara på att alltså, fixa oss, duscha och allt möjligt. Här har vi tagit en brasa. Här har vi brasan just nu. Lotta! Jag och Lämpsa blir lite tipsprenad här. Men jag lägger lapparna innan så att vi kan kolla på frågorna innan i alla fall. Vi skulle egentligen köra utomhus men det regnar. Vi vet att suppa i alla fall, det var skitkul att bada. Här blir Lulle, eller vad säger du Bebban? Det är Lulle klockan 18. Ja men perfekt alltså, ska inte ljuga. Och du äter också resten från gårdagens middag medan vi lagar lunch och sen är det middag. Perfekt. Alltså jag är med matchar så bra. Ja men du är på dig vitt linne och mjukis här för. Skål! Nu ska vi fucking shotgunna! Jag ska shotgunna min första fyra gånger! Vi behöver en kniv. Skål! Gå med en Kauna Mitsubishi fucking Mitsubishi. Oh my god, alltså faktiskt en kniv! Är du klar? Du ska ha klar den. Det kan inte bli sämre. Nej, alltså Elvison, du ska ha en fyra kronor. Nej men alltså jag har liksom undertryckt. Alltså det ringer han på magen. Ska jag se? Ja men försök på riktigt nu att göra bra. Det är det. Tonfisk! Oh my god, vilken jävla skål! Det är Michi starter pack. Fy fan vad kul! Nej men jag dör. Vad är det här för kul då? Grattis till Kedans bitches alldeles egna lejon. Vi tycker att du är störst, bäst och vackrast. Vad tycker du med? Michi bitchi. Jag fucking guzzar och guzzar och guzzar. Okej, nu är det tips promenad av Michi Litchi. Morell slash Är det någon ordning på de här? Jag är klar. Var redan? Shit, så snabb alltså. Var det lätt eller svårt? Lätt. Vad säger ni om frågan eller? Det är... Blå hjärta kan inte betyda en dålig krig, då är det typ svart hjärta. Jag tror det är 2 eller 3 ni spikade. 100. Men tycker du, du är som bästa kompis liksom. Nu har du bara kört en fråga. Jag har fan funderat på den första delen. 2 starka poäng har vi. Ludvig Jäger! Var det lätt eller svårt? Lätt. 2, 3 starka poäng har vi. Max är bäst, hashtag YOLO. Och så har vi många på 4 poäng. Vi har Ellen. Vi har Morell Agge. Vi har Emmy, the one and fucking only, på 4 poäng. Sen på 5 poäng har vi Rocke. Nej, vinner Tre, två,
Filmar du? Fuck you, Mason. Okej, här måste vloggen ta slut, för annars blir den för lång. Del 2 kommer snart och den gick fan kul.